Hey boy, this is 4K video time. Du är så bra. Na piazza 72, va spagnol. Влево на 10. Mera V? Ja. Vad är det här för då? Which way? Which way did he go? No! Better run. I'm safer now than ever. Harry. Hello. Potta. Vad har vi här då? Walkman. Cool. Undrar om jag kan få radio. Undrar vad de lyssnar på senast. Dags att ta reda på lite saker. Works great. Just a test. Baby's on fire. Har både liberalerna och 92. Det här är. Ja, det är gårdshus. Det ser väldigt varmt ut. Vi ska knacka på. Gårds. Hallå? De knackar på hemma hos mig. Hej! Tack så mycket. Tack. Hej! Det finns röda här. Vem där? Jag hörde inte vart ljudet kommer ifrån. Läskigt. Ah!